Ja, du är glad väl. Okej, men jag kunde inte skanna mig. Tror du på mig ändå? Ja, kom. Men var... Yes. Okej, var... Nej, nej, jag följer efter... Nej, jag... nej, var det här? Nej, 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 var det här med dig? Nej, var det här? Jag är död! Alltså, jag är död. Har jag rätt att det är dark blue? Alltså, med blå. Har jag rätt? Får jag säga? Ja. Nej. Jag vet inte. Det var inte hon som... Det var inte mörk... Det var inte mörkblå som dödade mig. Det var en annan. Det var någon annan. Det är väl det enda jag säger. Jag tror att det är röd. Okej, ta röd. Det var inte mörkblå som dödade mig. Men det var kanske mörkblå. Jag kan inte rösta. Jag kan inte rösta. Du kan väl rösta på någon annan. Vadå? Killeran, varför har hon lämnat? Eller får jag säga? Det var röd som dödade mig. Oh, men han har ju ändå lämnat väl? Eller hur? Nej, han är ju som kan bli röstad på. Vadå? Han lämnar gamet. Röd lämnade. Och han dödade mig. Visste du det? Ja. Röd dödade mig. Så då är det någon annan. Det var röd. Han dödade mig i Navig... Eller vad heter det? Kan du susa runt när jag säger någon? I storage, men alltså jag är inuti dig, Hannes, jag är bredvid dig. Jag är inuti dig. Vänta, kan du skaffa? Jag kan göra en, okej, jag gjorde en task, även fast jag står bredvid dig. Vill jag ta en grej? Jag är inuti dig, Hannes. Kan du skaffa dig någon? Hannes, om du inte tror mig här, ser du, jag är inuti dig. Jag är inuti dig, jag håller vakt på Hannes. Men var är du nu? I'm guarding. Var är du då? Jag är i kafeteria. Jag vaktar dig, Hannes. Och jag... Är du död? Hannes. Okej, jag vaktar, jag står här. Jag står inuti dig. Se till om det är någon där. Jag säger till. Okej, jag har en task där, jag kan göra två tasks. Men jag vaktar dig istället. Hur många tasks har du här? Jag har de här två. Jag är inne i dem. Nej, det är brun här. Oh. Jag vaktar på dig. Ja, men jag är inte säker. Brun har inte dödat dig. Jag vaktar på honom. Jag säger till om någon kommer. Men jag kan inte... Nej, det är en svart som kom in. Men han gör en task. Eller han står vid den här förra tasken. Ja, men han kanske... Men vad? Noel? Tror du att det är Noel i en av dem? Röd var en av dem och han ville inte rösta på en röd, eller hur? Han ville inte rösta på en röd, eller hur? Det kanske är Noel. Jag tror nog att det är Noel. Nej, det är inte Noel. Eller okej, väl. Vem är du? Är det du? Nej. Nej, just det. Eller, jag kan inte se vem som är min boss. Okej, skippa noll. Blå tror det är jag. Superstar. No one was ejected. Among us. Jag håller koll på dig. Jag följer efter dig och nu är jag inuti dig igen. Se till om det kommer någon. Ja, det är det jag gör.
Jag varnar dig. Du slutar taska. Jag är inuti dig. Jag följer efter dig. Jag är exakt vad du är. Jag ser vit. Och jag står här bredvid dig. Jag står här och tittar. Jag kan se dig och jag har dig under min syn. Jag kollar på dig. Ola, om du inte tror mig att jag är att jag inte är imposter. Det finns en blå, mörkblå här. Mörkblå finns här. Fast jag är ett spöke. Den är riktig. Men mörkblå kommer emot dig. Mörkblå är nära dig. Det är ett... Oh, nu är det massor. Mörkblå är... Inte blå heller. Han är gjort precis när här. Okej. Hannes, jag står inuti dig. Det här är en task för mig. Ja, men alltså just det. Okej, jag kommer. Jag gick igenom en väg. Jag är inuti dig nu. Hannes, jag får leka med dig. Jag vaktar. Säg till om han kommer. Är det Noel? Det är Noel där. Och det är en pink poopy eller någonting. Så han. Och det är en svart här. Vem här? Och, men han kan inte se mig. Så de kan döda. Och jag kan ju se vem som dör. Se. För de kan inte se mig. Jag är osynlig. Nej, det är död. Klock. Nej, berätta inte. Men då, var ligger du? Var är du? Nej. Eller just det, jag berättar inte. Han dog i bättre i... Just det. Men alltså, man borde inte berätta. Det är lite kul för Hannes. Han är ju vid liv. Vill att han ska... Jag är brun. Okej, röst ut brun. Jag gör det bara. Vi struntar i om det är kul eller inte nu. Man borde... Men Noel, i framtiden... Säg! I framtiden, Noel, säg inte vem som är imposter. Även om du är död, säg inte det. För då blir det inte riktigt kul. Men alltså jag sa inte men alltså han var ute, han gick, livade. Men då sa jag det för han var ju borta. Så då kunde man inte rösta på honom och jag berättade inte först. När han dödade mig så berättade jag bara att det inte var mörkblå som dödade mig. Men det är för att det inte gick att skriva hela namnet. Men vad är det? Vad är det? Va? Okej, väl. Jag tror jag vill vara röd. Eller nej, jag kan vara grön. Jag behöver navigation. Kom. Okej. Det har varit en lång. Oh,
skada mig. Jag håller handen så här. Skriv inte det. Men alltså, ingen kan läsa det. Även om jag skriver det. Se, det är en kryssad text. Jag vet inte, jag bryr mig inte. Jag kommer inte bli imposter nästa. Okej, jag skrev att det var du. Men de kan ju inte läsa det. Man kan inte... Men de kan inte läsa det. Förlåt. Men man kan inte läsa det. Hur många gånger behöver jag berätta det för No? Döda kan inte skriva. Eller de kan skriva, men det går inte att läsa det. Det är osynlig text. Så det kommer inte synas. Rösta på blå. Hoppas att Rune går slut. Hannes, du är mitt nästa mål. Jag stannar i... Vill jag ta en grej? Hannes, jag stannar i 11 minuter till. Men vi kan väl ses imorgon. Vilken tid? Tidigt eller sent? Jag kan inte göra någonting. För Noel dödade mig. Det är därför man inte kan lita på lilla Noel. Eller Hannes, tänkte du döda mig? Ja, nej, på första rundan. Men tänkte han dö... Men döda, du var ju en poster. Tänkte du döda mig? Sen. Men kom, du döda mig i början. Okej väl. Men så, åh gud väl. Nina, okej väl. Hon... Sluta Noel. Jag vet. Eller det är vad heter förrädare eller någonting sånt. Ja, men alltså mamma, jag går hem om 10 minuter. Är det dammar? Damm. Det är mörk. Men vilken är det som är svensk? Anna. Just det. Är du kär igen? Rösta på Lila. Döda någon? Ja, vad heter Noel? Din dumma slysk. Ja, du vet att jag följer efter dig. Jag följer efter dig. Nu, jag är ett spöke, fy fan. Tänkte du rösta ut mig i början, Hannes? Jag undrar det. Tänkte du? Ja, det är för att jag inte gjorde det. Noel dödade dig. Nej, det är ju en gemensam grej. Vad heter det, förra gången? Så när jag och Noel var imposters, då dödade Noel dig, inte mig, ja. Och den här gången så dödade Noel. Och sen förra gången så dödade Noel dig, inte jag. Du och Hannes är. Vadå? Är du med att du och Hannes är imposters? Nej, det har du inte. Kanske blir det nästa gång. En gång. Ja, men jag har bara 10 ungefär minuter. Jag har 8 minuter kvar innan jag går hem. 8 minuter. 8 minuter och 5.